pratar i mycket. Va? Skärp dig nu, båda kommer från labben. Nu får du då ta och håll käften när det finns batteri. Håll käften va? Men nej, jag har ju varit här och slipat hela bilen. Micke har ju varit ute och nöjesåkt hela dagen så att... Hela dagen, idag och igår. Förrgår, förrgår. Nej, i förrgår, det var då provade vi sprutet Tommy. Jag vill lura mig, det här är en jävla stelkaka från i förrgår, minst. Helvete. Kakorna, de har ju kastat den här jävla... Ja, jag är svindor, jag är minst en vecka gammal. Vad i helvete? Pizzan. Helvete vad besviken jag blev. Jag är inte fram emot den här hela mackan. Man får fan god. Det brinner! Det brinner! Det brinner! Ja, men... Borde släcka det? Ja men släck den då! Ja! Det brinner! Wow. Det är så dåligt med plats på de här original, jag vet inte. Det är precis som att de inte är gjord för 18 tummar med typ 50-60 grader styrvinkel. Vad menar du? Jag vet inte vad som händer med fisken, men inte är. Nu måste vi lista ut hur vi ska sätta fast den här igen. Den stripes på insidan, lätt att demontera. Perfekt. Vi sätter tillbaka den. Nej. Did you have the skruvar? The screws is in the container. Ah. I can see the screws. Oh, looks beautiful. Very pretty. Very cool, you know. Yes, can you put the rim on for the people? Oh yes, the rim. I want to point out that the rim is not the right color and stuff, but I guess they will see that soon enough anyway. Yes, yes. Bra. Now you make gängsås in the hall. I love gängsås. It's my favorite kind of sauce. Check the fit, man. Wow! But when you come in the svacka där nere, you compresses the shit. I know, the svacka is gonna kill me, you know. No, it's gonna kill your offender. The svacka is a bitch. Like you, mom. But if you take the inside in the hole, maybe... What? I think I will just go outside of the hole. You know, it's more room outside of the hole. But if you go on the inside, and you're on the outside... But then I have half my things in the hole and half my things outside the hole. Yes, yes, but then you compresses the either side. So you fuck it anyway. Så vad är det vi ska göra? Det vore ju kul att kunna ta av stöten liksom utan att skärmarna följer med. Ja, det hade ju varit det. Men fast då kommer ju folk säga att det går ju ändå. Men vi är inte, vi är klantigare än satan så vi kommer ju knäcka dem. Det blir nog bra det där. Det är bättre än att försöka tejpa per öga. De ser han rulla. De hatar. Nu måste vi zooma in så man ser vad du gör. Jag tänker inte flytta. Hur fan. Ja. Musik kan vi göra.
Ja, nu kan vi ta bort stöten utan att dra med oss hela skärmen. Ja, på den här sidan, ja. Ja. Och sen kan vi också skrota skärmarna när det guppar utan att slita sönder hela... allt annat. Överfändern. Överfändern. It is very noticeable by sound. Ja, men det där blev ju faktiskt jävligt. Det ser ju fan ut som att det ska vara så. Backa lite till så ser det ännu bättre ut. Fan kul! Get the close up! Oh, vänta, vi behöver actionmusik här! Har du någon video förut på hur det ser ut där? Jag tror jag filmade när vi först hämtade bilen och gjorde det där introt. Då tror jag filmade stötfångaren. Ja, då får du klippa in det nu. För det här det är absolut inte liksom klint och rakt som det ska vara här. Men det är ju bättre än ett hål. Är det bättre än vad det var? Ja. Säg något roligt, Micke. Va? Säg något roligt. Roligt? Ja, men säg något roligt. Får jag. Mickes mamma! Ja, men den är ju 10 meter lång. Den är jättelång. Varför? Den går ju säkert att dela någonstans. Nej, det är ett stycke på 4x5 meter. Varför det? Hur fan var 10 meter lång då? Ja, just det. Hur fan var 10 meter lång? Han är ju 10 meter lång! Ja. Ett stycke var 4x5 meter. Ja, ska jag använda den i motorsrummet istället? Ja, det kan vi göra. Det är bara matan, ja, tejpa den kanterna. Ja, precis. Ja, men jag fixar det sen, ja. Men jag måste göra resten när du... Ja, men du. Nej, jo. Nu är det dags. Nej, det är inte alls. Mycket hjälp. Men vadå? Ja, jag har ingen aning. Nej, okej. Okay. Jag vet inte vad du vill att jag ska göra. Nej, jag får inte hantera gevär tydligen. Nej. Nej. Jag vet inte om då. Micke och Mogge. Fick Micke. Mogge. Sluta ta tillbaka Tommys gevärsförbud. Just det. Nej, han har gevärsförbud. Han vet inte. Han var förvånad igår över att när han sköt soffan, då blev det ett hål i han. Just det. Så va? Ja. Den här är den där. Ja, den nej, inte den där. Hemma. Han sköt soffan hemma och så bara, jag blev hål i soffan. I och han kanske får ha gevärsförbud. Så då får han gevärsförbud, han får fan inte ha honom. Hem mot dig? Mm. Sköt med luftgeväret? Mm. Men vad gör du ens? vad var planen där då? Ja, och väcker du ut så jag kan gå runt bilen. Ja, men du, nu händer det saker. Ja, och så kom, häng med. Skynda dig till stolen till. Vad är... Den var storan. Den här flyger då sig själv. Den var större än vad jag tänkte mig. Har du något hörn? Jag har ett hörn, men vi ska inte knappa bak bilen en bit först. Nu är du väldigt ologisk. Dumbass bitch. Men du... Dumbass bitch. Ser man inte? Nej, det tror jag inte. Det är precis bra att den är vit som man ser, den vita koppen. Ska vi köra till 50? Allt hans är mitt och allt mitt är också mitt och mitt det ska han ge fan i.
när vi satt och slipa. För du gick runt med kameran, Tim höll på att tejpa och jag satt och slipa färger och grejer. Som om vi vet att spela in när vi satt och slipa. Uppenbarligen så bytt färg. Uppenbarligen. Jag tror den var blå. Nej, det är bara en väldigt ljusgrå. Oh. Ni som har hängt med ett tag, ni vet att vi har lackat ett par bilar vid det här laget. Vad är det? Det är väl jättan? Ja, det är typ 5-6 stycken. Ja. Men jag tycker varenda gång vi gör det, då blir kvaliteten bara sämre och sämre. Trots att vi försöker mera varenda gång så går kvaliteten neråt. Jag förstår, jag vet inte riktigt hur det funkar. Fast det är inte dåligt. Alltså på kameran ser den bra ut i den här. Ja, allting ser bra ut på kameran. Ja, till och med du. Sen måste vi göra klart förbereda motorn för att åka igen. Det saknas koppling just nu, det är i princip allt som saknas. Alltså jag gillar den att du har gjort enkelt för att fixa med slaven, men att försöka få dit en plusspolen till startmotorn är omöjligt med motorn i bilen. Ni kommer ihåg när jag byggde motorfästet och jag fick inte in startmotorn för att växellådan var i vägen, och sen då gjorde jag plats för växellådan eller för startmotorn och det går dit. Det har vi precis gått igenom i dagens video faktiskt. Någonting som jag inte nämnde i den videon dock är att få på kabeln till startmotorn. Ska vi visa? Det är aningen svårt. Om vi tar här fästet. Och fästet går liksom, täcker över startmotorn. Alltså man skulle varit in här. Ja precis, vilket det händer inte. Nej, det händer inte. Så att vi måste förbereda lite kablar innan vi ens ska skruva dit mot fästet. Utöver det så är väl annat som ni inte har sett, vi byggde en trigger fram, sen blev vi missnöjd med den. Du? Så att vi byggde trigger bak istället. Så nu har vi trigger på båda sidorna. Så du kan triggera alla? Jag och Tom vill diskutera det så vi kan vevsynka. Vi kan synka veven, framsida veven med baksida veven, så att vi vet att den är nollad. Det är riktigt, det är viktigt om man har en sån här high performance. Ja, men det är fan det är för V-tecken på veven. Det är för vevteck. Och så någonting annat som vi inte heller har sett. Jag tänkte ta med i videon ni såg när det här spelades in. Men jag hoppade över det för att jag insåg att jag hade inte spelat in någonting utav det. Men generatorfäste. Vi använde faktiskt generatorn ifrån bussen, original. Kung, någonting som få överleva från Mitsubishin, you know. Ja, vi gjorde preliminära tester för jag vet inte, den här. Det är ju inte som att få en GAM-generator med kol och starta. Den här är någon magisk kontakt där som vi inte riktigt vet vad den betyder, men vi har våra aningar, men kopplar man ström på saker, då får man antingen för mycket volt eller för lite volt, så att det vi borde göra nu egentligen. Börja faktiskt göra saker. Ja, men vi ska börja med att sätta dit inredningen igen. Så vi kan börja dra kabels och grejer. Ja, jo, för till slut när allting är klart inne, då kan vi bättra på din lilla bur igen. Eventuellt. Ja, vi får sätta in storan i alla fall innan vi är bättre på buren. Ja, så för vi såg annars tänker vi fucka upp den då. Så att, men det får se vad som syns härnäst. Vi är så jävla klappkast på det här. Nej, till och med jag inte ens tar upp kameran. Då är det illa. Nu gör vi det vi ska göra. Vi filmar när vi skruvar. När vi inte skruvar. Ja, okej. Det har inte hänt på länge. Nej, har du fler utav den? Jag måste ha den här stolen. Men säg du inte till i förväg för. Maybe. Au, fitta. Shiny. Ja, inte nu längre. Ni följer med damm efter vi har lämnat. Lämna han fram och slipa och klappa. Och vems fel var det? Ja, det var allas vårdnad. Okej, nu börjar din kamera blinka rött. Men Men vad har jag gjort? Mycket av det är väl lite skitsamma. Ja, jo. Ge mig verktyg, vad vill du ha? Men du fick det ju! Ja, men du har ju verktyg! Vad håller du i? Ska jag hålla i? Håll i någonting! Låt mig vara! Men gå in i hålet. Han var för stor för att komma in i hålet. Jag bara tryck och tryck. Den bara skrek och skrek och till slut så lite smorsel då. Sen vaknade han från drömmen. Nej, rätt vinkel. Du bara, då vrider han in. Nu passar han perfekt. Det var inte fel hål då.
Nej, fan, han gick ju in och nu går det ju bra och liksom stoppa in han. Han går ju längre in hela tiden. I can't see shit from him fram här. You have to go take the back. I have to go and do it from the back because I can't see what I'm doing. I guess, where the fuck did I lämna mitt verktyg? There is a verktyg, but you have to pay for it. I don't have the money, so I have spent all my money on drift car, you know. Drift car, okay. You call this a drift car? Just now I don't even call it a car. It's a lådbil. I call it... it's a lådbil. You know, the first time I drive with you on the track, I gonna T-bone you. That's not very nice. Yes, yes. Then we're gonna lay in the back and spoon each other. You know. That does sound nice. Yes, yes. Easy. Vad gjorde du nu? Nej, men, what you doing, Michael? Then it is up the fel håll, you know. LeBron James. I need to flip it around in the thing. Dumbass bitch. Dumbass bitch. You gonna put the belt in this side too. I would like bälten on båda sidor faktiskt. Very picky, Michael. But you're not gonna sit here when your car is moving. No way, that that's is... That's other person's problem, you know. Typ sådär verkar rimligt. Säger jag, men jag vet inte. Yes, very good. Fucky, fucky. Det här var ju en dum idé att ha sån här. Mm. Det här var ju lite... Det här avsnittet döper vi, eller den här sektionen döper till Micke... Dra i jula. Michael figures out shit. Det är ju inte det. Jag tror om du måste hålla i... Vi sa ju det. Jag kan racing. Kanske till med den här nu utan att ställa in någon. Det vore ju fränt. Typ. Måste justeras lite grann där, men... Jävlar! Nu sitter man utav helvete. Ja, det, jag vet. Den måste typ i den där grejen. Det så, jag har inte dragit åt dem hela vägen, för jag kan ju fortfarande göra så här liksom. Man justerar in den här först. Ja, den precis. Där nere. Ja. That's the mätarhus. Ja, det här är mätarhuset. Nej. Nej, perfekt. Fast jag vet också att den här innan är justerad. Just ja. Jag vill åka framåt så jag faktiskt nå... Okej. Okay. Nu är jag definitivt fast här. Ja, nu låser vi in och lämnar den här. Kopplingen är skitsamma där, men den använder man bara en gång. Ut ur depån. Ja, ut ur depån. Ja, det är bra. Micke med crossväxlarna. Det är bra att komma ur den i alla fall. Och sen får man ta burn. Jag måste ju typ plasta in burn här och här så man kan ta tag och lyfta ut sig själv i tiden. Jag har slängt burn i den här. Ja, men det kommer väl alltid vara här? Ja, det hoppas jag. Men man vet ju aldrig. Thank you.